Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg här i V5:ans första avdelning. Bra inledare nummer 4, Diabel de Värn. Längre ut laddas 7, Harlekin Sign. Invändigt ett pappa, Johnny Silse. Ett pappa, Johnny Silse, är där invändigt. Håller ut nummer 4, Diabel de Värn. Galopp för 2, Run a Mile. Galopp också för nummer 10, Blue Star Kenta. Ett pappa, Johnny Silse, i täten. Följt av nummer 7, Harlekin Sign. Först ytter 4, Diabel de Värn. Andra ytter, treänge ger oss invändigt, finns 9, Kashi Cheri. 500 meters passering, halvvarvet, kilometertiden, 1.11. Snabb inledning på loppet där vi har ett pappa, Johnny Silse, i täten. Nu med treänge ger oss på utsidan. Treänge ger oss upp utvändigt, andra ytter och för 4, Diabel de Värn. Tredje ytter, 6 on track, banditen. Invändigt finns 7, Harlekin Sign, 9, Kashi Cheri och 8, Betelam. Det är läget här när de kommer ur svängen med 1200 meter kvar. Treänge Eros uppvaktar ett pappa, Johnny Silse, när vi når 1000 meter strax. Kommer till varvet, gör pappa Johnny Silse på i underkant, 1.15. Det är skapligt bra fart på tillställningen här där vi har nummer 1 pappa Johnny Silse och nummer 3 Änge Eros som tätduo. Bakom de här har vi nummer 7 Harlekin Sign. Liksom nummer 4, Diabel de Värn, som finns som tvåa i andra spår. Ut på den bortre långsidan, tredje ytter, 6 on track, banditen. Invändigt 9, Kashi Cheri. 8, Betelam. Treänge Eros där framme sätter press på ett pappa, Johnnys Ilse. Bakom följer 7, Harlekin Sign. 4, Diabel de Värn. Det är läget här när de har 500 meter kvar. Allt jämt duellerandes där framme, nummer 1, pappa Johnny Silse och 3, Änge Eros. Bakom de här har vi 4, Diabel de Värn, liksom nummer 7, Harlekin Sign. Provar gör möjligtvis det bakom nummer 6, on track, banditen. Men har en bit fram till allt jämt tät duon bestående av ett pappa Johnny Silse och nummer 3, Änge Eros. Ett pappa Johnny Silse, 3, Änge Eros finns på utsidan och med sida vid sida. Ett pappa Johnny Silse, 3, Änge Eros. Allt jämt duellerandes den sista biten in mot mål. Ett pappa Johnny Silse, 3, Änge Eros. Resultat, lopp 4, V5-1, Anderssons hästsports ungdomsseriefinal. Här segrade nummer 3, Änge Eros och Seb Jonasson. 2, nummer 1, pappa Johnny Silse. Och 3, nummer 4, Diabel de Värn. Ordningsföljden 3, 1 och 4.
Änge Eros är uppfödd av Per Johan och Ylva Eriksson, ägs av Lars-Ove Forslund och Peter Eriksson. Lars-Ove Forslund tränar, Seb Jonasson körde till segern. Hederspris till segrande häst, körsvän och ägare. Anderssons hästsports ungdomsserie final, första avdelningen till Seb Jonasson som har skaffat sig ett litet grepp i tävlingen. Femte plats kom man på i serien totalt sett. Det är väldigt många lopp, ungdomarna får chansen att köra. Nu står han med Änge Eros, Lars-Ove Forslund. Här är som tränare Änge Eros och den rejäle fuxen på sig fina klappar där av Seb som vinner loppet. Seb är på väg till oss och vi säger grattis. Tack så mycket. Det stod och vägde. Det var nerver ända hit över upploppet. Du kan inte ha känt dig säker förrän strax innan mål, eller? Nej, precis så. Men när vi gick över mål så kändes det som att... Ja, eller ja, jag kände att vi vann i alla fall. Änge Eros, en häst vi har sett på V75 tidigare. Vad säger du om hästen? Ja, väldigt stark och rejäl och trevlig att köra på alla sätt och vis också. Så, ja, det är tacksamt att få köra sådana hästar. Kommer vi tillbaka något mer ikväll, tror du? Jag vet inte riktigt. Det här var väl bästa chansen i alla fall. Vad säger du om Anderssons ungdomsserie? Det är ju väldigt många försökslopp och så den här finalen idag. Vad säger du om den satsningen? Ja, det är ju väldigt rolig grej tycker jag med de här lärlingsserierna och där man samlar poäng under året och så final i slutet av året. Så det var ju väldigt trevlig grej det här med när vi käkade middag i lag innan och sådär, så det är mycket bra. Vi tar ett snack också med Lars-Ove. Grattis först. Tack. Lars-Ove som tränar. Hästen ser piggare ut än vad du gör i näsan. Ja, verkligen. Nej, en riktig. Härlig häst där och håll på att göra med allting. Ja. Jag tycker han är toppen. Och idag gjorde han starkt lopp också, riktigt. Hur mycket värmde det här med tanke på att hästen är av V75-kaliber och nu fick vinna igen? Ja, det betyder mycket. Hon hade 3 diskningar i raden och har det fel idag då blir vi kvar. Kanske så att det känns grymt bra. Det är små marginaler mellan fiasko och succé. Nu blev det succé och vi säger grattis till det. Tack så mycket. Kommer segerdefilering alldeles strax då. Segerdefilering får vi av Änge Eros och Seb Jonasson.